Elsa? Ja. Mamma är i köket. Och Axel då? Han är på sammanträde. Sitt nu, Fred. Håll mig i sällskap. Jag tror aldrig vi pratat för. Vi gick undan för varandra. Du höll alltid med far. Och jag med mor. Det kanske ändrar sig nu. Kände du far? Underlig fråga. Jag såg honom egentligen bara med mammas ögon. Du såg att han höll av dig. Varför vill han bryta och hindra min förlovning? För att han ansåg att din man inte var det stöd du behövde. Det blev han straffad för när mamma gick ifrån honom. Var det din man som lockade henne att gå? Det var han. Och jag. Pappa skulle få känna hur det kändes att bli skild. När han ville skilja mig från min fästman. Du förkortade i alla fall hans liv. Och tro mig, Jada, han ville dig bara väl. Du stannade hos honom. Vad sa han? Hur tog han det? Hans kval kan jag inte skildra. Vad sa han om mamma då? Ingenting. Men efter allt vad jag sett så aldrig gifter jag mig. Är du lycklig, Gerda? Ja, visst. När man har fått den man vill ha så är man lycklig. Varför går din man ifrån dig första kvällen? Han har affärer. Han är på sammanträde. På restaurangen? Vad säger du? Vet du det? Jag trodde du visste det. Herregud. Jada, förlåt. Jada, förlåt. Jag gjorde dig ont. Ja, så ont. Du, varför stannade ni inte på resan längre? För han var orolig för affärerna och så längtade han efter att få träffa mamma. För han kan ju inte vara ifrån henne. Alltså. Hade ni en trevlig resa för övrigt? Ja, visst. Stackars Jada. Vad säger du? Du vet, mamma är nyfiken. Hon kan begagna sig av telefon som ingen annan. Vad menar du? Har hon spionerat? Ja, det gör hon alltid. Troligen lyssnar hon bakom någon dörr på det här samtalet. Du tänker alltid illa om mamma. Och du alltid väl. Hur kommer det sig? Du vet ju hur hon är. Nej, och jag vill inte veta det heller. Ja, det var något annat. Du vill inte. Tyst! Jag vet det. Jag vill inte bli väckt. Tror du inte att vi alla går i sömnen då? Jag läser juridik, rättsförhandlingar och jag läser om stora brottslingar som inte kan förklara hur det gick till och tyckte att de handlade rätt. Ända tills de upptäcktes och vaknade. Är det inte en dröm så nog är det en sömn. Låt mig sova.